Väldigt mycket intryck, mycket som har hänt. Den här sommaren har fått vara med mycket, fått se mig väldigt mycket. Det känns som att allt började där på draften och fick vara där med min familj i Vancouver. Satt där på första rundan också, blev inte vald där. Men ja, det var bara kul att sitta där och se allting och få vara med allting live. Sen på lördagen där så satt man där väldigt spänd tillsammans med familjen och ville bara höra sitt namn bli uppkallat till slut. Det gick relativt fort ändå, så det var en skön känsla. Speciellt när jag inte blev draftad mitt första draft då, så att säga. Det var en väldigt stor revansch, tror jag. Jag hade förhoppningar att bli vald i 2018-draften av 211 spelare. Såklart, väldigt surt. Satt hemma och följde den draften hemma och blev inte vald, och det är så det kan bli ibland. Men jag tyckte inte synd om mig själv eller så. Jag bara fortsatte gnugga på och bara fortsatte tro på mig själv och fick bra support hemifrån av alla och sådana grejer, och bara fortsätta spela hockey. Och nu hade jag som sagt ett ganska bra år. Då blev det en betydligt roligare sommar i år än förra sommaren, så jag är väldigt glad för det och har fått mycket förtroende av Frölunda just nu, så det är jätteroligt. Det är jättekul när det kom upp en sån spelare. Gjorde han en säsong förra året också där han var väldigt, väldigt framgångsrik. Men det är ju sjukt kul. Väldigt sugen spelare som vill bli bättre. Så att det är väl alltid kul att jobba med sån typ av spelare. För min del så åkte jag iväg sen på rookie camp och sen main camp med Los Angeles Kings. Får se hur lång tid jag är där och se hur långt det tar mig. Jag ska åka dit och göra min bästa liksom och bara njuta och spela mitt spel där borta. Ja, så får jag se hur långt jag tar mig, och det ser ut som att det är en bra framtid där. Det var väl inte något jag hade tron eller förhoppning på inför säsongen, att det skulle gå så spikrakt och kunna få en sån så pass roll i sån här duktigt lag, att kunna få vara med om sån här upplevelser. Men jag tror bara att min passion till hockeyn, att jag alltid vill utvecklas och vill spela hockey på så bra nivå som möjligt. Och det fick jag chansen nu i år, och jag tog den direkt och ville bara bli så bra som möjligt och spela i den Sveriges bästa förening. Samtidigt så har jag väldigt jobbat väldigt hårt och tagit stora kliv i min utveckling och min fart på isen, och blivit starkare och mognat på isen och utanför isen liksom. Jag tror att det är väldigt många faktorer att jag har tagit stora kliv, men jag tror den största anledningen är väl att jag har liksom brunnit för sporten väldigt länge. Levt hockey så att säga i hela mitt liv, haft det alltid som mitt största intresse liksom, och känns kul att jag fick ett sånt genombrott som jag fick då förra året, och det är väldigt kul. Han är en irrationell spelare med ett grymt bra skott, kan skapa mycket på egen hand, men bra driv i åkningen, stark på pucken, framförallt ett bra skott, målskytt. Det var bara en stor, stor dröm som går i uppfyllelse, och jättekul att vara på plats och se allting live, så att säga. Thank you.